Kom, heliga Ande, godhetens och sanningens Ande. Fyll våra hjärtan med din kärleks eld. Ge oss ljus, ledning och inspiration så att vi ser, förstår och handlar rätt. Ge oss nåden att leva efter Kristi vilja och följa honom som är vägen, sanningen och livet. Ge oss ett hopp, förankrat i dig Gud, du vårt ursprung och mål.